Matchen sponsras av ICA Stopp och Swedbank. Varmt välkomna till Ängby IP och omgång 22, den sista i Division 3 Norra Svealand 2012. Vigan har tre alternativ idag. Alternativ 3 är att Ängby vinner, vilket innebär att vi går in på alternativ nummer 2 där lagen spelar oavgjort och Vigan får kvala till fortsatt spel i nästa års Division 3. Alternativ 1 är att vi vinner idag, Vigan alltså, och därmed hamnar i kvalspel. Men Johannes Lahtinen, vi ska fokusera på det så kallade jackpot-alternativet. Det vill säga att Vigan vinner med många mål och Norrtälje slår Märsta med många mål. Så vad har ni sagt om omklädningsrummet? Jag har sagt att vi inte ska koncentrera oss allt för mycket på just det alternativet. Mer än att vi ska vinna den här matchen. Vi ska vinna. Sen om det är med 1-0 eller 5-0, det spelar ingen större roll. Vi ska vinna den här matchen. Okej, men hur kommer det börja? Kommer det börja med ett bandeförsvar, 10 man på mållinjen, eller kommer ni försöka gå för ett tidigt ledningsmål? Ja, det är klart att vi går för ett tidigt ledningsmål. Vi har sagt att vi ska sätta hög press, det är då vi är som bäst, när vi kör på, köra järnet. Ja, och Niklas Jonsson är inte med idag och han leder den interna skytteligan på 7 mål och du ligger delad tvåa på 6 mål. Och ja, du är en liten viktig pusselbit idag, för du har ju ändå gjort några mål här på slutet. Ja. Så är din form bra, tycker du? Ja, den har blivit bättre nu de senaste matcherna, så det känns bra. Ska nog kunna peta in ett idag också. Ja, minst. Det låter bra. Och någon övrig spelare du vill lyfta fram så lite extra? Det gäller att hela laget fungerar idag faktiskt, men Rally ligger ju delad andra platta också, så jag ska väl inte passa han för mycket. Ja, men Johannes, kör hårt nu. Ja. Fernando Hermansson, Ängby ligger efter Vigan på... Och, just nu. Ja, just nu, precis. Och ni måste vinna idag. Vad är planen? Att vinna mot er liksom. Det är det som gäller. Inget annat. Ja, kommer ni ta det lugnt inledningsvis eller kommer ni köra järnet direkt? Det får du se. Och vilken position har du? Höger. Höger ytter? Stämmer. Ja, och förutom dig då, vilka spelare ska man ha koll på? Vilka... Hela laget. Hela laget? Plus bänken. Okej, vi stannar här. Ska du få gå och värma upp? Grymt. Lycka till. Tack detsamma. Okej, tja. What a magnificent save! And it's 1-1. Kom igen boys, Vigan på 3. 1, 2, 3. Vigan! Kom igen! Dags då för den sista omgången i Division 3 Norra Svealand 2012 och bottenfinalen mellan Ängby IF och Vigan. Lagkaptenen i Ängby, John Rosander, hälsar här på Micke Holst, kapten i Vigan, och domaren i dagens match, Johan Lundin från Solna. Och det är Ängby som börjar den första halvleken bäst genom att skapa en trippelhörna redan i den första minuten, och Fredrik Thunberg skjuter. Men Tom Guldorf kan nicka bort till en tredje och resultatlös hörna. Det tar några minuter, men sen skapar Viggan sin första målchans. Bollen hamnar hos Micke Holst som får frispark i första läget. Fram kliver Jocke Tunström. Men en strålande räddning av Emil i Ängby-målet. Jocke får på en riktig rökare och skottet går igenom muren. Ängby försöker svara på frispark genom John Rosander. Men Petri behöver inte förta sig i Viggan-målet. Trots att det är Ängby som för matchen så hänger Viggan bra med i den första halvleken, i alla fall chansmässigt. Och här får Micke Sten bollen. Och han får på en riktigt bra träff. Nära en 1-0-ledning där för Viggan. Men så i den 22 minuten så kommer matchens första mål. Johan Mattsson slår en frispark och Marcus Smild åker på en ordentlig tröjdragning men kan ändå få iväg ett skott som John Rosander täcker. Och Ängby kan gå till motattack. Ja, men sen är det att den här matchen.
Bollen hamnar så småningom ute på vänsterkanten hos Sebastian Lindblom, nummer 16. Och här vid Engby har straff. Då man anser att bollen tar på armen på Tom. Men Sebastian får en ny chans och han tunnlar Tom. Och bollen kommer så småningom till Fernando Hermansson som gör 1-0 till Engby. Och Fernando bjuder även på en dans. Sebastian Lindbloms inlägg nickas bort av Jocke Tunström innan den hamnar hos Fernando Hermansson. Och hans skott går mellan benen på Micke Holst. 12 minuter senare i den 34 minuten så får Viggan chansen till kvittering då Micke Sten fälls om nummer 8 Sebastian Svarbars. Och det blir också matchens första gula kort. Fram kliver återigen Jocke Tunström. Och han får ju på en riktig jätteträff, men Emil i Engbymålet är ju omutlig och tippar till en resultatlös hörna. Det var som sagt en jämn match rent chansmässigt, men Engby var mycket hetare och med 2 minuter kvar får man det här gratisläget. Men Petter lyckas reparera. Och efter 45 minuters spel så stod det alltså 1-0 till hemmalaget. Och Gildorf. 45 minuter kvar av säsongen och som det ser ut just nu, 45 minuter kvar av Division 3 om vi inte skärper oss. Vad säger du? Vi gick igenom det. Nu jävlar ska vi fan tagga till. 45 minuter som du säger. Det är bara ett mål. Vi ska ut och köra hjärnet nu. Trycka dit dem. Ja, kört med Tom. Tack. Det första som händer i den andra halvleken är att Johan Mattsson sänker Sebastian Svarvars här. Oj. Och det hela slutar med ett solklart gult kort för Johan Mattsson. Viggan skapar den andra halvlekens första målchans då Jocke Tunström lyfter mot Johannes Lahtinen på bortre stolpen. Men han får ingen riktig träff med sin bredsida. Mer Viggan då man får en hörna. Bollen går precis över Micke Horst och sedan studsar den på Julio Silva och det hela slutar med en inspark för Engby. Hemmalagets första målchans i den andra halvleken kommer på ett inkast och det hela slutar med en resultatlös hörna. Men vad hände egentligen? Jo, bollen studsar vid stolproten hos Petri och går på Viking Pettersson och ut. Jocke Tunström är i stort sett inblandad i allt som rör Viggan idag. Och här i den 58:e minuten åker han på ett gult kort. Det krävs dock en domardiskussion innan Jocke får det gula kortet och han verkar inte helt nöjd med det. Minuten senare får vi se ett litet kompensationskort och Hassan Al-Jibouri får ett gult kort i Engby för den här fällningen på Julio Silva. Jocke Tunström slår frisparken men Marcus Mild hinner inte ända fram och inga problem för Emil i Engby-målet. Men så i den 67:e minuten avgörs matchen då Johannes Lahtinen sänks. Viggan får fördel och bollen hamnar ute hos Julio Silva. Men hans passning till Micke Sten är lite för snål. Och Engby vänder spelet. Bollen hamnar hos Sebastian Lindblom. Och han vallar via Johannes Lahtinens huvud. Innan han spelar ut till nummer 23 Fredrik Thunberg. Och han spelar in till nummer 21 Hampus Eriksson. Som fälls av Jocke Tunström. Och Johan Lundin blåser straff för hemmalaget. Och Hampus får ju en ordentlig tryckare i ryggen. Eller? Fram kliver lagkaptenen John Rosander och han placerar kliniskt in 2-0 till Engby. Petri går åt fel håll samtidigt som John placerar bollen snyggt i sidnätet. Viggan måste framåt och göra 2 mål men man är märkbart tafatta. Och den bästa reduceringschansen kommer här med 20 minuter kvar då Micke Holst skjuter. Ett bra skott som går precis utanför. Viggan faller till någon riktig press på Engby och hemmalaget skapar istället målchanserna. Fredrik Thunberg försöker men han får ingen riktig träff. Med 10 minuter kvar så kommer Nisse Pasti in och Marcus Mild går ut. Och det är just Nisse Pasti som spelar fram till Johannes Lahtinen vid det här tillfället. Men Johannes skjuter ju till och med över stängslet. I slutminuterna så skjuter Hampus Eriksson matchens sista skott. Men inte bättre än att Petri kan limma. Och på övertid så är det inhopparen Noe Olavsson som gör Viggans sista avtryck i Division 3 då han sparkar ner Viktor Nylander. Och det blir också matchens sista spark och Engby vinner alltså bottenfinalen mot Viggan med 2-0.
Och efter en imponerande höst så får alltså Engby chansen att kvala sig kvar i Division 3. Medan Viggan för första gången åker ur en serie sedan 1988. Och nu får man ta nya tag i Division 4 norra 2013. We'll meet again. Don't know when. Don't know when. No way. Wave of the day. Kalle Hanslid, stort grattis. Ni kniper kvalplatsen efter en stabil 2-0-seger mot Viggan. Berätta om matchen. Vi gjorde precis vad vi skulle göra. Vi försökte spela vårt eget spel. Men jag tycker att ni stod upp jävligt bra på mitten, framförallt i första. Lite tillfälligheter som gör att det var första målet var jävligt viktigt att få idag. Ja, och så att säga, matchens prestation, Way of the Day, går till hela laget Engby idag. Så du ska få trisslotterna här. Tackar för det. Så kan ni skrapa dem i duschen eller vad ni nu vill göra. Jag är inte bitter. men i alla fall. Men vi fokuserar framåt. Kvalet nu då. Det känns som att ni är verkligen på uppåtgående. Så vad tar ni med er till kvalet? Ja, jag hade hela säsongen haft problem att göra mål här. Men sista fyra matcherna vi börjar göra mål, va? Och det gör ganska mycket. Så vi får fortsätta med det här. Men det kommer bli tuffa matcher. Vi kommer möta troligtvis Vallentuna. Det kanske blir någon Gotlandsgäng och så. Så jag tror det kommer bli jävligt tufft. Alltså, det är bara kriga. Det blir en månad till. Ja, men från Vegan Video ett stort lycka till. Tack själv, för att det är kul att du håller på med det här. Lycka till i fyra nästa år, för att du får säga. Tack.